Tja allihopa, dags för ett nytt E30-avsnitt. Senaste gången bilen såg dagsljus, det var på gatubil som var för några helger sedan. Så jag har faktiskt torkat av den lite fint, så jag vill bara ge ett stort tips till den här Waterless Wash and Wax. Den är perfekt när du behöver torka av bilen och inte pallar använda vatten utan att göra den mer repig än vad den skulle kunna bli när man torkar av den utan vatten. Men nog om det. Och veta vad som hänt sen sist. Sista gången ni såg den så var det ju foliering inför Elmia. Så efter det har det varit ganska dött. Och det är inte för att det har gått dåligt, utan det har varit för att jag har väntat på det. Eller jag har känt att det inte funnits anledning till att lägga ut på den här då. Anledningen är för att när jag var på mappning så vi kom fram till ett beslut att det var bättre att skaffa en ny turbo än att använda den turbon som gått igenom alla de här oljetrycksfallen och det har varit så mycket problem med oljetryck överlag, så den gamla turbon har ju varit och blivit lite sliten efter det. Den hade säkert kunnat gå någon körning och så här, men det kändes som att då är det bättre att vi satsar på att göra en ordentlig mapp med en annan turbo. Så det ska jag gå igenom idag. Jag har även bytt fjädrar bak. Det sitter faktiskt ett par andra dämpare, superbilliga, alltså ingen värstinggrej, men någon Kina-variant. Och sen även, för det var ju när vi skulle försöka hålla ner budget, så det är fortfarande budget liksom fjädring bak, bara det att jag har köpt en justerbar kopp och ett par andra fjädrar, för de andra fjädrarna som satt, de var bara kapade, så de hade ju flugit av säkert vid första körningen om det studsat till. Ja, vad har hänt mer? Vi kan väl gå till motorrummet och kika lite. Det som har hänt sen sist är att grenröret är bortplockat. Gamla turbon är lagt på hyllan helt enkelt, och jag har fått ett nytt paket med en ny turbo. Nu är det dags att visa vad det blir för turbo istället. Tidigare satt det en Max Speeding Rods typ en GT3071R-kopia. Nu så tänkte jag att jag vill gå på en Garrett-variant, men däremot så har jag försökt hålla ner budget lite på den också. Utifall att jag kommer behöva byta andra delar på bilen som kommer gå sönder. Jag tänker att det kommer bli en kul resa senare när man börjar drifta och se vad är det som går sönder, vad är det som håller. Och så länge försöker jag hålla ner budgeten fortfarande lite. Så jag har köpt en No Name G25 550. Och det stora problemet var att när den kom hem, då insåg jag att den var extremt mycket mindre än vad jag hade tänkt mig. Och jag tänkte att det här huset som jag fick med, det var 072 AOR på avgashuset. Så det jag gjorde då, och där tänkte jag att jag skulle lägga en stor shoutout till Turboshop. För jag ringde dem och sa att, för att jag såg att de hade ett avgashus för G25 hemma för AOR 092. De erbjöd sig att jag kunde skicka turbon, min nya turbo till dem, så kunde de provpassa och se så den faktiskt passar på G25, riktiga Garrett-huset. Och jag hade tur att den gjorde det, och då balanserade de den samtidigt och kollade så allt så bra ut. Så den är fit for fight nu. Så tack Turboshop. Det var sjukt snabb service här med, för jag skickade in den på tisdag. De fick den på onsdag eftermiddag, skickade den på torsdag tillbaka till mig, fick den på fredag. Och jag har ju berättat att jag har lite kort om varsel nu, för jag försöker satsa på att bli klar till 51.00 som är nästa helg. Så när jag släpper det här avsnittet så är det typ live. Då håller jag på att typ sätta ihop det här. Det är väl så svenskt det kan bli, att försöka hålla nere kostnader samtidigt som du vill ha kvalitet. Så det blir lite komiskt här att det är ju en no-name turbo, men jag har fått på det här Garrett 092-huset på. Den har både vatten- och oljekylt, precis som en G25-maska har. V-band på inlopp från grenrör. Och jag hade ju det innan med här, fast det här var ju 3 tum, skitstort ju. Jag tror det var från Biltema, men skitsamma. Kollektorn är ju mycket mindre, så den kommer bli perfekt att satsa och sätta på här. Och förhoppningsvis kan jag få ner turbon lite också. Jag kommer fortfarande bygga så att jag sätter wastegaten på avgashuset, så jag kommer få bygga om det här fina huset. Det kostar ju mer än turbon kan man väl nästan säga, men så den kommer jag kapa upp, svetsa dit wastegaten så den går som den gjorde tidigare. Då gick från huset så gick ett rör upp så, och så satt wastegaten här. Nackdelen är, som ni förstår, det är ju att jag fick det nästan att krocka med huven. Så jag kommer försöka bygga ner det lite denna gång så att jag får lite mellanrum.
Och utöver det så vill jag ju även kunna kapa upp för screampipen så den passar upp i huven. Jag kommer även visa er en ny grej som jag hållit på med en kille som varit här och mätt lite och han har laserskurit en plåt som jag ska sätta här på fjäderbenstornet för att göra en towhook. Det är typiskt japansk stil att köra. Man kan söka på towhook S14 till exempel, så sätter de en towhook i huven istället för på fronten. Och jag som är superamatör kan ju bli en god dum idé att sätta den där fram. Speciellt om jag smashar där. Bättre att sätta den uppe i huven så kan de bara kroka på och skjuta iväg mig snabbt som fan. Så jag slipper skämma ut mig när det går åt helvete med den här. Lilla stund. Jag tänker jag måste jobba på lite så det blir att kapa grenrör. Svetsa om avgashuset, fixa downpipe, tomgångsmotor, kolla till bromsar ska jag göra med. Ja, det finns lite att göra som sagt. Sen är det dags för mappning såklart, för det ska också göras innan 51.00. Så ja, ni förstår att jag har en del att göra. Så det är bara att köra igång. Det enda som egentligen inte är riktigt rätt nu, det är ju downpipen då. Det som är nice är ju att nu för tiden börjar man köra mer och mer vedband istället för att ha T3, T4 fläns och så vidare på ombyggnationer som såna här. Och det känner man igen sig ganska mycket eftersom att man jobbar mycket med vedband på jobbet. Inom flyg så är det ju mycket vedband till saker och ting, speciellt hetluftsaker när du drar moment. Och så knackar du lite med en hammare runt vedbanden ska du knacka lite och sen så testar du dra moment igen och du kommer alltid kunna dra lite till hela tiden varje gång du knackar så med hammaren, för att det är bara för att se till att den verkligen klämmer åt ordentligt och håller tätt. Slangen som satt innan här till kompressorhuset passar skitbra. Det var inte så stor skillnad faktiskt. Jag trodde jag kanske behövde modifiera om lite här med luftslang och lite sånt, men det verkar vara ganska bra. Ja, men jag krånglade på lite här och fick dit turbo. Svetsade ihop med nytt med downpipen och wastegate och lite sånt. Men ja, och sen var ju nästa steg att ta den till hjulinställning, vilket jag gjorde. Jag har ett problem som jag fick feedback på när jag åkte dit. Det var att ratten glappar. Och jag vet inte om jag nämnde det också, att jag fått rutor på. Ser man det här? Jag kan inte gå igenom här längre. Det är också en ny grej. Bra om det regnar. Innan var ju det. Nu kan jag glappa den. Säg 10 grader nästan innan det händer någonting. Man behöver ju inte överdriva, men det är ju ganska mycket. Och jag kan berätta att med det här glappet så händer ingenting. Ser ni hur mycket glapp det är? Och man ser ju att knuten i rattaxeln funkar ju och följer rattslagen. Men nere i styrväxeln så är det något som felar. Det gick faktiskt efter att ha pratat med en som heter Roger om det här som jobbar en del ut på Mantorp och så här. Så sa han att man kan ju faktiskt spänna den, så jag kollade och det stämmer. Man kan dra lite och spänna. Men jag kan väl säga att det hjälpte inte och jag kan visa varför. Jag tar upp den på lyften så kan jag visa. Jaha. Det var dags för marre- och styrväxelbytet. Väldigt lång film där, men det kommer bli jättebra när det är färdigt. Jag kanske ska visa hur glapp den är. Den är riktigt dålig alltså. Så där inne har vi rattaxeln. Så här mycket kan jag röra på rattaxeln innan man börjar se i framhjulet. Det är ganska mycket. Det ska ju absolut inte glappa så här mycket. Så frågan vi kanske ställer oss är, vad är det man kan spänna då? Och det är faktiskt här inne. Jag har satt en egen liten dammplugg här. Det spelar liksom ingen roll vad du har. Så här nere. För om du kollar en gång till kan man se på
styrleden här. Hur mycket jag rör på den och hur lite den rör sig. Den är obefintlig. Kör jag igen. Däremot så rör sig själva motorn här. Och då upptäckte jag en annan sak som jag insåg är inte så bra. Här inne så ser ni att vi har själva motorn. Och du kan då spänna hela axeln här genom att komprimera det lite till. Bara liksom småtajtande. Men jag märkte ju direkt att bara jag rörde på rattaxeln så rör sig även... Det finns ett lager där inne. Ser ni att det är ett kullager där inne? Den rör sig. Och detta är samma glapp och då rör sig hela lagret. Så det är ju paj här i. Det ska inte röra sig. Så att, ja. Konstaterat. Så det här då är konstaterat slitet tyvärr. Men jag har faktiskt beställt hem en ny styrväxel. Och då tänkte jag direkt att, ja men vad kör andra och sådär. Och det är väldigt olika. Det är allt från Z3, 46 men denna gången kommer jag köra med en E36 styrväxel. I mitt fall så var jag även tvungen att leta lite efter styrväxlar utanför Sverige eftersom att den är högerstyrd. Så jag fick tag på en på eBay så jag hoppas att det kommer gå att byta. Ryktet säger att det sitter 2 bulthål här och att om jag flyttar ut mig till det yttre bulthålet och eventuellt brickar den lite så är det inga problem, då är det typ bolt-on. Så att det är dagens plan. Förhoppningsvis så får jag bort glappet och jag kommer få så att hjulen rör sig lite mer under det här glappet än vad det gör nu. För nu är det ju icke-existerande. Som sagt. Så det kommer aldrig bli bättre än vad det är. Tyvärr. För det var när jag skulle in här och spänna jag såg att det var glapp. Så det är typiskt. Så hela processen vi kommer få göra nu är att vi ska ner med hela framvagnen. Vi får lossa motorn så vi ska sätta upp ett motorok så jag måste upp och göra det. Lossa topplagringarna. Så ska vi försöka sänka hela framvagnen så pass mycket som behövs för att kunna få loss de här bultarna. För jag var ju dum när jag satte dit det här. Jag satte dit framvagnen med styrväxel och så innan jag satte i motorn. Och till mitt misstag när jag ska lossa här nu så krockade det rakt upp i tråget. Bultarna sitter ju uppifrån och ner så jag får inte loss det. Så jag vill försöka få ut dem så att jag kan bulta dem nerifrån och upp istället framöver. Så lesson learned. Så jag ska väl göra det nu och ja, ni får väl hänga på och se om vi löser det här. Det ser ut som att jag fått ett paket med heminredning men det är ju faktiskt en styrväxel här i, hoppas jag. Annars har vi problem. Jag trodde styrväxeln skulle komma från England eller något men den här är faktiskt från Tyskland. Det finns andra länder som råkar få på sig högerstyrda bilar. Upp och ner. Hell yeah! Oj, det har läckt lite. Nu är det jäkligt viktigt att vi ser till att den här är till en högerstyrd. Så nu måste jag bara tänka lite. Nej, va? Jag kommer döda dem om det är fel. Jo, men det känns ju bra faktiskt. Nice. Very happy. Så jag måste ju sänka hela framvagnen nu för att få det här att funka. Vi kan passa på att visa nyförvärvet. Vi kallar den här killen för Laser-Johan. För innan jag visste vad han hette i efternamn så blev det Laser-Johan. En kille som vi fångade upp med... Ja, vi efterfrågade någon som kunde laserskära till ett annat projekt till en kompis. Och då hörde han av sig och jag berättade om den här idén att jag skulle vilja ha en towhook till huven. Så han laserskar denna till mig. Och sen har jag haft en bockad hjälp av en kompis som heter Kasper. I alla fall, hade man gjort om den idag så hade man nog gjort om den och förbättrat den lite till. Typ köra förskruvad, det kallas väl något när man fräser upp hål så man kan flytta den så här efter, så man får bra vinkel på den. Men jag tycker ändå för att vara en första prototyp var det här ganska nice. Det är ju mest lämpat för typ drifting och sådana saker. Och det här är ju främst väldigt populärt i Japan.
Man ser mycket på S14 och sådana bilar. S-chassin, ja, andra japsbilar där borta som de sätter i huven istället. Jag vet inte om det är för att det bara ska vara smidigt att hooka på och dra iväg en bil. Om den har smält eller något sånt här. Men jag tänkte att det passar mig jättebra. Får det lite mer jappstil, precis som jag vill ha. Så ja, Johan, fan vad grym det är. Tack så mycket. Spolat av den nya styrväxeln lite. Ska väl bara torka av den och sådär. Den är väldigt lik den som satt i E30. Det som är skillnaden här är att den ska ge lite bättre rattutväxling. Så du inte behöver ratta lika mycket på ratten för att få den till steering lock. Ja, kameran dog på vanliga kameran så jag tar och filmar nu med mobilen lite. Här inne så har vi nu bytt till E36 styrväxel. En kompis till oss, Jimmy, han själv kör E36. Han tipsar om att det du behöver göra är att här uppe, jag tror du kan filma här igenom. Ser du? Här har vi en distans. Och det här var helt sjukt bara för den distansen behövs för att fylla ut det hålet som blir här av att den här styrväxeln från E36, den bygger inte lika mycket tjocklek. Så då bygger man en spacer där. Annars så passar den bolt-on mot rattknut eller vad ska man säga, rattaxeln. Mot rattaxeln där och sen fick du också sätta en distans på denna sidan då. Så det är dessa två bultar man. Och det var riktigt sjukt. Jag tänkte men vi kanske får tillverka något. Men vi hade faktiskt, detta är ju faktiskt från en Uniballs. Själva kragbrickor eller vad man ska säga, kraghylsor från Uniballs, de här två. Och det passade och det var typ kanske 1 millimeter spel. Så när vi drog ihop detta så blev det jättebra. Och jag har provat nu om det fortfarande är något glapp. Och tidigare så fick jag liksom kunna göra så här utan att det hände något med hjulen. Men det hände något direkt här. Så nu är det ingen glapp längre. Så det är jätteskönt. Det är ju ett bra tecken. Så nu nästa steg är väl att ta den på hjulinställning igen. Fylla på olja. Dra tillbaka de här bootsen igen. Och ja. Göra en ny hjulinställning så vi kan ta den på mappning. Ja, det var väl det. Mycket smart. Och det ska vara mindre rattutslag med den här. Det kan vi väl kolla lite på sen. Men vi filmar väl när vi åker iväg på hjulinställning. Eller så tar vi när vi är klara på hjulinställning. Vi kan se lite. Men nu är det bytt i alla fall. Yes. Det märks att vi är hos Erik. När vi måste mecka igen lite. Det är rakt i fan, det hjälper inte oss ett skit. Allt är jättebra. Ska vi ut och prova? Ska vi göra? Dippdoppa. Men man dippar ju inte mer än så. Nej. Lite snabbare. Det var rätt, men det var